Äntligen! Äntligen börjar sommaren komma och äntligen är vaccinationerna igång. Äntligen får vi börja öppna upp kyrkorna igen för gudstjänstbesök. Det finns så mycket att glädjas över just nu. Speciellt efter den här långa ökenvandringen. Som förvisso inte är över. Men det känns ändå som att det börjar vända nu. När man står här mitt i grönskan, i allt som spirar och lever upp. Då känner i alla fall jag mig hoppfull. Musiken som kommer vara i den här gudstjänsten, den präglas av glädje och av liv. Det är glada och roliga stycken som ska liva upp våra trötta vintersjälar och bjuda upp till dans. Och jag tror vi behöver det. Vi mår bra av att få släppa kraven och bekymren en stund. Och vad gör det bättre än musik egentligen? Det finns en psalm, det finns många psalmer, men i en psalm, nummer 754, så finns textraden: då spelar skaparen och vi är toner i hans symfoni av ljud och ljus och färger. Var och en av oss är en ton i det mäktiga musikstycke som livet är. Vi alla är en del av en symfoni som aldrig slutar spelas. Vi är alla en del av den här skapelsen som just nu prunkar och står i full blom. Låt oss be. Gud, låt vår och försommar, låt grönska och blommor, låt fågelsång och fjärilsflykt tala om dig och om rikedomen i ditt väsen. Låt din ande röra våra hjärtan så att vi hör ditt tilltal, ser dig i varje människa och finner vårt mål i dig. Amen.